välkommen till en ny video. Idag, inte vilken dag som helst, för den här videon har jag sett fram emot att spela in. Jag ska äta som Linn Ahlborg hela dagen. Hon gjorde en sån video där hon åt som mig. Då fick jag skicka massa recept till henne och saker som jag hade ätit. Så nu har hon gjort exakt likadant och skickat till mig. Vi har ett problem dock. Vi har ett stort problem. Linn dricker inte kaffe. Alltså, hon dricker inte kaffe. Låt mig säga igen. Linn Ahlborg dricker inte kaffe. Alice Stenlöf dricker kaffe. Hon dricker 3 koppar på morgonen. Två koppar. Så det här har jag stått och övervägt. Ska jag liksom följa den här videon till punkt och pricka? Eller ska jag dricka mitt kaffe och göra ett undantag? För annars kommer jag bli så här. Eller så här. Och det vill inte vi. Så jag fuskar, Linn. Jag dricker kaffe. Alltså jag är ledsen, men jag... Men okej, så jag ska dricka kaffe. Men det, utöver det, så ska jag äta precis som Linn Ahlborg hela dagen. Och det börjar med frukost. Så jag ska ta fram hennes lilla lista här. Alltså kolla mitt skal. Jag fick... Jag dör. Det är alltså jag i Let's Dance. Okej, hörni, då börjar vi med frukost. Jag har inte druckit kaffe än, så jag är lite slöddrig. Jag är typ lite full när jag inte druckit kaffe. Alltså jag är en riktig slow starter på morgonen. Alltså sover jag över hos Klara så börjar hon prata med mig direkt på morgonen. Jag behöver en kopp och lite tid att värma upp innan jag kan vara social. Så det här är en utmaning. Om man säger så. Okej, Linn Ahlborg, where are you at? Där. Okej, frukost. Grekisk yoghurt med banan och jordgubbar. Toppas med granola. Helst kaka och granola. Kokoschips, chiafrön, lite honung. Och till sist en stor klick mandelsmör. Och sen inget kaffe, sorry. Men ett stort glas vatten. Okej, vi dricker ett glas stort vatten. Jag hatar att dricka vatten på morgonen. Jag vet inte varför. För det är en väldigt märklig grej, för att vatten är ju bara vatten. Men på morgonen så kan jag inte dricka vatten. Alltså jag avskyr det. För att jag associerar det med bakfylla och magsjuka. Och alla dåliga erfarenheter jag haft tidigare när jag behövt dricka ett stort glas vatten. Så då kör vi. Det smakar liksom äckligt på morgonen. Så då var det gjort. Jag tror Linn menar att jag skulle liksom ha det till frukosten, men jag vill fan bara beta av det. Okej, nu tillagar vi Linn Ahlborgs frukost. Okej, helt ärligt så ser det här skitgott ut. Men jag personligen tycker inte om grekisk yoghurt. Jag har alltid varit så här som bara, jag vill ha vanilj eller inget alls. Eller visst, men typ vaniljyoghurt är typ det jag tycker om. Jag vill inte ha så här yoghurts smak, jag vill inte ha naturell. Jag vill inte ha, antingen är det för sött eller så är det för surt. Men nu smakar vi det här. Alltså det här är lyxfrukost, Linn. Äter ni det varje dag? Wow. Oj. Nej men oj, Linn, nu fattar jag vad det är du snackar om. Alltså det här mandelsmöret. Jag brukar ju äta jordnötssmör. Jag äter inte mandelsmör. Men det här var en ögonöppnare. Och sen mandelsmöret i kombination med allt. Jordgubb, kakao i granolan, banan. Alltså det här är bra. Och då kan jag äta grekisk yoghurt. Och tycker det är gott. Uppenbarligen. Okej. So far so very good. Nu ska jag sitta och jobba medan jag äter upp det här. Jag tror aldrig jag har visat er här på YouTube mina smycken jag har designat av guldfynd. Så jag tänker att jag ska passa på att visa några. Jag tänkte säga favoriter, men hela kollektionen är verkligen, men alla är så bra att ni måste verkligen gå in på guldfynds hemsida och klicka hem några stycken.
Så bra är de. Först och främst så har vi mitt öra. Där jag har designat det mest perfekta lilla öringet för det här hålet. Och sen är de som twistade. Hoppas verkligen ni ser nu. De är liksom twistade i silver. I olika storlekar. Och ni vet ju att jag bär såna här varje dag. Så för mig var det så givet att designa perfekta tunna ringar att bära i öronen. Och jag har gjort ringar som jag personligen dör för. Alltså de är så snygga. Det är liksom små stenar. Alltså när solen reflekterar på de här så är de så perfekta att man vill gråta typ. Jag har satt ihop dem men de sitter inte ihop annars. Och de här kommer i olika storlekar också. Och den här med små stenar på kommer med en ear cuff. Eller vad heter det? Ja, så som man bara, du behöver inget hål utan du spänner fast den. Okej, okay. Vad mer har vi? Vi har, alltså nej men alltså jag dör. Kolla det här halsbandet. Hur fint är inte det? Men alltså, det här är en tunn kedja som är så fin att jag vill gråta. Sen så är ju det genomgående temat i min kollektion. Dels smycket som jag skulle bära och som jag älskar, såklart. Men också året 1996, det vill säga året jag föddes. Jag tycker det blir så jäkla snyggt i en större kedja. Så då har jag vävt in det så här i en chunky chain. Hoppas ni ser. Jag tänker att det är enklare att visa så här än att jag bär alla smycken. De här små stenarna är också på själva 96. Gorgeous, gorgeous. Kollektionen kommer i guld och silver. Och givetvis så designar jag den perfekta tunna kedjan. Som man kan ha varje dag. Jag tänker jag klipper in lite bilder här i videon så kan ni se lite hur det sitter på. Det är lite enklare. Och sen har vi lite ringar, såklart. I små stenar. En som är så här omlott. Och en som är singel. Gud, det är så mycket smycken som jag vill visa er. De här. Oops. Nej. Det är en liten 96-örhänge. Och man måste givetvis inte vara född 96. Jag tycker bara det är jävligt snyggt som det är. Alltså jag är så nöjd med alla de här smyckena. Och jag är så glad att ni är så många som klickat hem och som taggar med era bilder. För att ni är så snygga i mina smycken att jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Jag är så nöjd. Jag är så glad över det här. Och tack Guldfynd för att jag fick designa en kollektion med er. It's an honor. Så jag tänker att ni går in på Guldfynds hemsida efter att ni kollar på den här vloggen och kikar in hela kollektionen. Och så länge så tänker jag att jag gör lite lunch. Alla Linn Ahlborg. Vi ska kolla vad hon har skrivit här. Till lunch så är det ciabatta med ett lager Philadelphia. Ett lager pesto, ett lager parmaskinka och sen toppar med mozzarella och tomat för ett annat. Ett basilikablad på toppen för garnering också om jag har en riktigt bra dag. Krydda valfritt. Jag brukar köra oregano, italiensk salladskrydda eller aromat. Brukar äta rucola eller någon liten sallad till. Okej, då kör vi. Det låter skitgott. Helt ärlig med er. Och det är att jag är skittaggad på att äta det här. Alltså, om det här Linn äter de dagarna så är hon min största idol. För att det här är så lyxigt. Och på riktigt bra dagar så har hon basilikablad på. Och det här känns som en riktigt bra dag. Nu kör vi. Ja, det är bra. Det är riktigt bra. Jag är ju sån som älskar frukost. Och det här är en lyxfrukost som man äter till lunch då. Och jag tror Linn är lite som jag. Äter gärna frukost till lunch, frukost och middag. Wow då. Okej, nu ska jag äta det här. Wow, jag är så nöjd hittills. Och så ska jag kolla lite YouTube. Jag råkar somna. Jag somnar i soffan. Jag har sovit i en timme. Jag vaknar och kollar stories och alla är ute och gör roliga grejer. Och dricker öl och har det trevligt.
och jag ligger i soffan och sover. Klockan är 7:30 på kvällen och solen är så här stark, så jag funderar på om jag ska ut och springa lite. En symbolisk joggtur. Alltså en kort, långsam sån. Och sen när jag kommer hem ska jag laga Lins paradrätt. Jag gör så. Okej, jag ska ut och springa, men först jag måste bara tipsa om, alltså för er som inte har testat AirPod Pro, de här är life changing. Alltså de går inte att jämföra med de första, speciellt när man ska träna. Nu har jag duschat och är skithungrig, så jag tänker att vi sätter igång med middag. Och då har hon skrivit zucchini knyten såklart. Finns skriftligt recept under min What I Eat in a Day video. Gott med vitlöksbröd och kola till. Zucchini knyten. What are those? Ska jag få kolla hennes video då? Då står det här. Zucchini, vitlök, basilika. Okej. Okay. Jag tänker jag kollar vad hon gör. Och så här med henne. Favoritmiddag att göra just nu. Och den är så löjligt enkel. Lin, jag fattar inte hur det... Vad är det som händer? Why is this happening? Jag vill liksom inte böja sig. Jag behöver lim. Matlim typ. Åh, katastrof. Okej, de här fula sakerna som jag åstadkom ska in i ugnen i 20 minuter. Okej, nu är jag helt otroligt spänd på hur det här kommer smaka. Alltså, estetiskt inte det vackraste jag gjort. Men alltså, när man ser osten smälta så kan man ändå känna att det här kan bli riktigt gott. Så nu kör vi. Okej, nu ser ni inte maten, men jag skär i maten. Jag har typ ingen erfarenhet av ricottaost, så det här är väldigt spännande. Alltså, Lin vet vad hon gör. Det var skitgott. Det här känns också fett nyttigt, om jag ska vara ärlig. Mycket nyttigare än vad jag skulle laga till middag. Wow. Okej, jag blir jätteglad nu. Jag älskar mat. Alltså få saker gör mig så glad som god mat. Okej, nu ska jag kolla på en film. Nu ska jag äta upp det här. Men hörni, livet som Lin Ahlborg är väldigt trevligt. Och jag rekommenderar er alla att testa allt som jag äter idag. Herregud vad trevligt. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen. För allt det här blir så mycket roligare för mig då. Och ja, gilla videon om ni gillade den här videon. Så ses vi nästa video.